Så idag är det onsdag. Jag har jobbat över lite, eller jobbat över. Jag har hoppat på jobbet och slängt upp diffen på Nissan. Så nu är den tvåhjulsdriven, vilket är riktigt nice. Jag var ute och testsladda lite och det gick gött. Så i helgen ska vi ta ut den och sladda lite i industri, hade jag tänkt. Men vi har precis varit på ICA, vi med Evo Isak som sitter här bak. Och jag hittade en ganska rolig dricka här. Jag var så här, när jag såg den så såg titeln på den, så bara what the fuck, måste testa. Det är Löfbergs koffeinvatten. Caffeine water, sparkling caffeine water. Och så fanns det olika smaker, det fanns jordgubb, äpple och citron. Men citron var inte så lockande, så jag köpte en jordgubb och en äpple och tänkte testa. Det står så här: svenskt källvatten, 150 mg naturligt koffein, motsvarar 2 koppar kaffe och 100% naturliga fruktextrakt. Så vadå, så en sån här innehåller 2 koppar kaffe? Ja, det motsvarar alltså koffeinnivån av 2 koppar kaffe. Då kan inte jag dricka så mycket utan den. Ja. Så vi ska testa den här nu. Vilken vill du testa, Tove? Äpple. Ja, så testa. Den lär ju vara äckligast. Och så är de inte så här helt kall. Nej, de är inte riktigt kall. Oj, jag får inte öppna den. Så. Nej. Oh my god. Den luktar tvål. Nej, den luktar äpple. Den luktar såhär tugga med äpple. Åh, oh, vad såg all unga våka in i näsan. Ja, den luktar typ jordgubbsaft. Åh, jävlar. Den var fan god. Den smakade typ jordgubbsaft. Den smakar, ja, den smakar saft. Det är såhär, kolsyrad vatten brukar vara så äckligt. Den har jättemycket, jag brukar inte tycka om det, men det var riktigt mycket smak i dem. Oj, den här luktar gott. Mm, den har ju jättegod äpple. Oj! Den smakade typ såhär, smakar vanilj och jordgubb. Den här smakade typ så här äppeldricka eller så här äppelsider. Äppeldricka med ciderkaraktär som det brukar stå nu, för de inte får döpa det till äppelsider längre. Men den var asgod. Den här smakar glass. Smakar det? Och gissa. Den smakar glass. Jordgubbsglass. Den här äpplen var riktigt bra. Den var bättre än jordgubb. Jag tycker jordgubb var godare. Den smakar glass. Ja. Då tar jag den här så får du den där. Men jag kan inte dricka. Då får jag dricka båda två. 4 koppar kaffe. Mm. Nej, men de här var goda. De var lite läskiga. De såg jätteläskiga ut. Så här, koffeinvatten. Det lät roligt. Mm. Men ja. Men jordgubb var ju jättesliskig. Jag ville smaka äpple. Den var skitgod. Men det smakar jordgubbsglass. Ja, men den var jättesliskig. Ja, ja, men det smakar ändå glass. It tastes like ice cream. I can recommend very strongly, yes. Not sponsored, hello. Nu ska vi dra till Subway för jag har inte käkat middagen. Och sen måste vi dra och tvätta bilen, tror jag. Då när vi tagit oss till Go Wash, jag tänkte tvätta bilen lite, den är skitig. Och sen har vi transporterat diffen i Nissan och det var ju klart att han skulle läcka diffolja på den här mattan, så det luktar ju bajs i hela bilen. Så vi ska tvätta alla mattor på hela bilen utvändigt.
Sådär, då var det färdigtvättat. Mattorna är på tork här. Så bilen lever. Ja, husat ren. Lite så här små fläckar som inte går bort som de här döda flugorna här. Så det är svårt att få bort. Men annars blev det väl rätt bra. Jajamän. Undrar om oljan är borta från den här. Ja, det luktar fortfarande olja om man. Ja, får typ köpa någon ordentlig avfattning till den. Så nu har vi typ ingenting att göra, så vi åker runt på Ion. Bara rulla dragläge. Och bara skutta fram här på ojämna gruset. Skittråkigt. Så nu åker här, det är lite uppförsbacke. Vi hörs. Wow! Kan du filma? Går det bra? Fint. Men varför piper den? Jag har ju sitt inte ens i stolen. Men det är för att jag gör det. Okej, nej, kanske inte. Så där, då var vi hemma och jag tänkte börja redigera. Klockan är typ 12:30. Det blir väldigt många sena kvällar, fast man inte hittar på så mycket nu. När det är liksom så ljust ut så man tappar ju så här tidsuppfattningen. Sommarlov också, jag som är klockan 3. Ja, Tova är sommarlov också, så hon vill ju vara ute hela nätterna. Men jag hoppas i alla fall att ni gillar den här videon. Glöm inte att trycka på gilla-knappen om ni gjorde så. Lämna en kommentar och så prenumerera om ni är nya. Och så glömmer ni inte bort att trycka på den här lilla klockgrejsimojsen där. Så ni får ett meddelande när jag lägger upp en ny video. Så ses vi igen i nästa video. Hejdå!